Anders Friberg, ny i Hammarby som mental coach. Välkommen till Hammarby. Tack så mycket. Berätta lite om dig själv. Vem är Anders Friberg? Ja, min bakgrund då. Jag är född och uppvuxen i Vetlanda. Bor sedan 8 år tillbaka i Kalmar. Har jobbat den största delen av mitt liv inom, ja, långt tillbaka så började jag med försäljning, men har ägt industriföretag. 2 stycken uppe i Habo som ligger ovanför Jönköping. Och i samband med det så startade jag också ett logistikcenter i södra Kina. Så jag kommer egentligen från industrin och den vägen har ägt och drivit de här verksamheterna då. Men sen blev det så under den resan att jag blev mer och mer intresserad av att hjälpa andra och titta på framgångsfaktorer. Vad är det som gör att vissa människor blir mer framgångsrika än andra? Och då tänker jag inte bara på pengar, utan det kan vara på alla möjliga områden. I samband med det så anställde jag faktiskt en vd i mitt egna bolag och åkte runt lite grann i världen och läste ganska mycket om just framgångsfaktorer. Och sen passade jag på att utbilda mig till certifierad internationell coach. Och sen har jag fortsatt med utbildningar inom NLP till mastersnivå. En licensierad mental tränare och jag har faktiskt också certifierad hypnoscoach. Det är en ganska smal nisch, men det är jag. MLP sa du, vad var det? NLP. Ja, det står för neurologisk lingvistisk programmering. Och man kan säga så här att det handlar om neuro, det handlar då om nervbanorna kring hjärnan. Lingvistik, det handlar ju om hur vi diskuterar med oss själva men även utåt. Och P1, programmeringsdelen, ja, skulle vilja omvandla det ordet egentligen till våra kärnvärden eller det som styr oss. Och det kan ju vara såväl negativa saker som positiva saker. Och det, de går att påverka. Var det här ett naturligt steg, känner du, att gå den här vägen från industri till det mentala? Ja, för mig var det det. Jag har alltid varit intresserad av människor i hela mitt liv. Och ända sedan jag jobbade med försäljning och har drivit egna verksamheter. Så att det kom till mig när jag höll på med mina industriföretag. Då var det kompisar som också ägde industrier som bad mig ibland komma och hålla något föredrag för sin personal. Och jag fick förfrågan om att hjälpa till i strategiarbete, för jag älskar strategier. Strategiarbete inför styrelsemöten. Och då upptäckte jag, tack vare att jag fick möjligheten att göra det, att jag tyckte det var roligare än att driva verksamheten själv. Så att någonstans där så bestämde jag mig för att gå vidare i livet längre fram och så göra det i egen regi och startade då ett konsultföretag för att kunna hjälpa andra företagsledare och ledningsgrupper. Det var så det började och då hade jag ju då inslag av coachning, mental träning plus att jag har ju naturligtvis livserfarenheter som alla andra människor. Hur länge har du hållit på med det här då? Ja, med coachning av företagsledare och den delen har jag hållit på i, ja, det blir nog 7:e året nu. Men jag har ju i princip hållit på hela mitt liv eftersom jag har haft många anställda. Men uttalat och från den plattformen i 7 år. Och den idrottsliga delen av det hela, när kom den in då? Alltså den mentala delen, det handlar ju egentligen om hur vi tänker. Och att tankar då som är positiva driver oss framåt. Medan negativa tankemönster drar oss bakåt. Och i idrotten blir det ju väldigt påtagligt. Man ser effekten ganska snabbt. Har vi en person som hoppar 2,10 höjdhopp och inte når en bättre nivå fast den potentiellt skulle kunna det. Och som är lite vissa annorlunda tankebanor och mer tro på sig själv hoppar 2,15. Då kan vi ju se det resultatet att den mentala träningen har gjort haft betydelse. Och då blev det så helt enkelt att jag kom i kontakt med Nanne. När jag bodde i Kalmar och vid något tillfälle där så var det en spelare som hade en större potential än vad han levererade, om man säger så, på match. Och då frågade en annan om jag kunde tänka mig att ställa upp och hjälpa till, och det gjorde jag. Och det gick bra för den killen. Och så fortsatte jag utveckla mitt intresse tillsammans med Nanne också då kring mentala processer. Nanne lärde mig mycket omkring fotbollstankarna och det, och jag kunde applicera det med allt annat jag hade gjort. Så, att, så började det. Så det är Nanne som har dragit dig till fotbollen helt enkelt? Ja, det är det faktiskt. Jag hade inte så mycket fokus på det innan. Så är det. Hur skulle du definiera mental coachning, mental träning? Vad är det egentligen?
Ja, om man börjar med den ena delen som egentligen handlar om muskulär avslappning, för det är första steget att kunna slappna av, så är det ju lika mycket fysisk träning. Det handlar om att kunna slappna av i alla muskelgrupper. Och det är det första steget. Nästa steg då, så handlar det om att i avslappnat tillstånd få in positivt laddade bilder och tankar som styr dig mot ditt mål, va? Som är tändande och drar dig framåt. Så man kan säga att mental träning är ju två delar. Ett avslappnat tillstånd gör det här. Men mental coach innebär ju också då att det är ju samtalet med individen, att försöka utröna om vad problem, om det nu finns något sånt, ligger i tankesättet. Och försöka utröna lite mer individuella mål. Få dem att vara tändande för personen. Och sen så kan man ju lägga ner då det i det mentala tillståndet att få en tändande bild. Det har vi alla haft förmodligen i livet någon gång när vi var små, eller i bästa fall så har vi det fortfarande i livet, att någonstans vi vill och så händer det, va. Hur gör man det då? Alltså när du jobbar med laget här, hur går ditt arbete till? Ja, om vi börjar först och främst, så jobbar jag inte med hela laget. Det gör Nanne, den grunddelen, det vill säga att kunna slappna av muskulärt. Sen har vi gjort någon övning då där vi är tillsammans med laget då, och Nanne och jag tillsammans, där vi har lärt oss visualisera någon framgångsbild. Utan mitt jobb är ju i huvudsak då att jobba individuellt. Varje individ, precis som du och jag, har ju olika funderingar i livet, va? Och styrkan i det här kanske för spelarna och för laget då som helhet är ju att det finns någon att prata med runt de här bitarna. Jag är ju ingen psykolog, utan jag är mental coach. Men jag har ju livserfarenheter och kan bolla olika saker. Och sen har jag då en verktygslåda med de utbildningarna jag har, där vi kan tillsammans använda för att stärka redan positiva tankar och kanske också eliminera tankar som inte drar mig framåt. Just Hammarby har ju börjat med, kan man säga, konkret den här veckan, om jag förstår saker rätt, och träffat laget ordentligt. Har du hunnit prata med alla spelare ännu? Ja, det har jag nog gjort mer eller mindre. Det kanske finns någon lite runt omkring så här, men det har jag gjort. När du ska gå vidare sen, när du tänder till människor på olika sätt, hur jobbar man framåt med det? Ja, men alltihop bygger ju på frivillighet först och främst. Och det här är ju ett gäng, det kan jag ju redan säga, att det här är ett gäng underbara killar i Hammarby. Och de har en härlig inställning i den här gruppen. Men så finns det ju här som överallt, så har vi våra tankar som vi kan förbättra. Alltså negativa tankar som vi kan förbättra och stärka då. Så att just nu då så fokuserar jag på några stycken. Jag kan inte börja med allihop samtidigt. Det blir för mycket att göra på ett dygn. Men jag jobbar med några stycken nu som vill. Det finns flera som vill. Och vi lägger upp individuella program. Jag börjar med intervjuer. Vi lär känna varandra. Vi börjar skruva på vissa saker. Och sen jobbar man in dem. Kommer det här, ungefär som på höjdhoppan, vara mätbart? Ja, det är svårt att säga. Det bygger ju på flera saker. Det är klart att om individen verkligen vill och tar till sig det här och tränar själv också emellanåt, så kommer det att vara mätbart. Men man måste ju ha ett slags nollläge då för att kunna mäta det. Och oftast i fotboll är det mesta subjektivt. Man får för sig någonting och sådär. Alltså, kanske de som är utanför sporten tycker sig se något och sådär, va. Det är svårt att mäta det konkret. Men om jag tar då den första spelaren som jag jobbade med i Kalmar FF, han heter Abiola Dauda. Han hade ju gjort ganska mediokra insatser, och det visste vi. Jag jobbade med träningsprogram där vi hittade vissa tankebanor som vi helst skulle kunna vara utan, och så förstärkte vi de som var bra. Vilket då gjorde att när han kom i målsituationen, för han var forward, så gick autopiloten igång och han tänkte inte så mycket, utan han bara började sätta målen. Och han gjorde hattrick i första matchen. Det kommer jag ju naturligtvis aldrig glömma hela mitt liv. Och han gjorde 14 år i Allsvenskan det året, sen blev han såld till Röda Stjärnan. Och det kan man väl säga då är mätbart. Men det är ju inte min insats som man mäter. Mitt jobb är ju att försöka
ställa frågor och utröna om det finns någonting och lägga tillbaka till personen och att personen själv kommer till insikt i vad den behöver göra. Så man kan säga att jag är en slags spegelbild, en sparringpartner, och så kanske jag har lite verktyg som kan hjälpa till att hitta sitt bästa jag. För det är det handlar om, att hitta sitt bästa jag. Är det hokus pokus på något vis också det här, eller? Nej. Allt är väl hokus pokus. Det här kan ju vara hokus pokus, den här intervjun, om man vill vända på det. Det finns en slags, jag vet inte vad jag ska kalla det, någon konstig bild. Jag såg nu i någon sån här sajt hjärnspöken och hjärnskrynklare och så här. Jag vet inte vad man, det är väl i så fall de som har hjärnspöken. Alltså att tänka är ju inget hokus pokus. Om man säger så här, det är lika naturligt att träna fysiskt egentligen som att träna sitt sätt att tänka. Det vore ju ganska onormalt om man skulle tro att vi kan spela fotboll utan att ha tränat fysiskt. Och det är ganska onormalt att tro att man har positiva, bra, fokuserade och målinriktade tankar utan att ha tränat på det. Lämnar vi det åt slumpen så kan det bli så ändå. Det är bara att gratulera den individen. Men slumpen kan ju också göra att det krokar i, man hör någon från publiken skrika, man tycker att tränaren inte tog ut med, och så krokar den i ett negativt mönster. Och motgång föder motgång och medgång föder medgång. Och det gäller ju att hålla sig på medgångssidan. Och det är ju det handlar om, att Bajen ska ta sig framåt, att vi gör vad vi kan, vad som står i vår makt, för att hjälpa till där det behövs för att alla ska känna medgångskänsla. Jag såg att du är på träningarna och tittar och sådär. Tar du intryck av vad som sker på träningen i samtalen med spelarna? Ja, nu gör jag ju lite det med dem som jag jobbar med då, eftersom vi i de diskussionerna har diskuterat vissa saker. Och då är klart att då tittar jag ju lite, jag ser ett utfall på det här, va? Om det blir ett resultat. Sen försöker jag ju naturligtvis också, genom att bara finnas där, att sprida en viss trygghet att jag finns där. Och ja, titta naturligtvis om jag kan se någon som jag kanske skulle känna att jag skulle lägga ett ord med tillsammans med eller på något sätt. Inte så att man ska tvinga på någon, men man kan närma sig en människa som man tycker sig se något, och då kanske det kommer fram någonting och då kan vi hjälpas åt. Så om det är någon spelare som går lite för mycket med nerböjt huvud, då är du där? Ja, det kanske jag inte är, men jag kanske närmar mig den personen lite grann och undrar om det är någonting. Men oftast är det ju inte det, utan alla har sina dagar och det jobbar vi inte med. Utan var en får sin dag och kan vara dålig dag. Utan det vi jobbar med, det jag jobbar med här, det är långsiktigt att försöka stärka dem som vill bli stärkta. Och det här handlar ju också om att stärka dem som redan är riktigt bra mentalt. Det finns alltid en nivå till, va? Att skärpa upp sig. Och det är klart att har du lite svagare delar där, så är det ju mer att hämta. Men det här är ingenting vikt för den som har några problem, utan tvärtom, det är till för oss vanliga människor att bli ännu bättre. Sen kommer du, när vi åker härifrån så bor du inte i Stockholm. Är avståndet ett problem? Ja, det tror jag inte. Alltså, problem är det ju bara om man det beror ju på vad man gör det till, va? Ja, Skype finns ju och jag kommer att åka upp till Stockholm, så jag kommer att finnas med här uppe under hela säsongen. Dock inte varje dag och inte varje vecka, och det finns inte heller de behoven, utan vi kör våra träningsprogram, och de träningsprogram jag lägger upp för individen ska personen kunna sköta själv, och målet är ju att man ska klara sig helt utan mig naturligtvis. Men så tränar man på ordentligt med de programmen vi lägger upp, och man känner att man får ett inre lugn, känner sig lugn, trygg och säker, fokuserad och känner att autopiloten går igång när det gäller, ja, då är man framme. Vad är din första spontana känsla av det här laget? Du var inne lite grann på hur stämningen är och så, men vad känner du när du kliver in i det här laget nu? Ja, alltså först och främst, jag kommer ju från Kalmar och jag hade inte så där jättemycket koll på Hammarby, måste jag vara ärlig och säga. Men jag fick klart för mig att det var kanske inte vilken klubb som helst. Ja, det är, på ett sätt är det ju det. Men det finns en stor supporterskara, ett stort intresse kring klubben. Då så måste jag säga, utifrån den synpunkten så blev jag väldigt väl mottagen. Först och främst av alla ledarna när jag kom. Och även av fans som faktiskt fanns lite runt arenan. Och
Och det känns ju väldigt, väldigt bra. Och från killarna då i truppen så känns det bara helt underbart. De är helt fantastiska allihop. Det är underbara killar hela bunten. Så du tror inte att du kommer att ha ett svårt jobb att höja deras nivå? Nej, det har jag inte. Och då, det finns så mycket vilja i den här gruppen. Dels har vi ju då Nannes skola och allt hans kunnande som pekar väg. Och de vill verkligen lära sig detta. Och kan man sen då förstärka sitt fokus, sitt mentala fokus, då har jag ju förstått, så vill man ju det också då. Och så att det finns ett stort intresse. Och, så att det här kommer att kunna bli väldigt, väldigt intressant. Det är ju helheten. Hela människan, hela laget, hela insatsen, ända in till sista dagen på den här säsongen som gäller. Bara avslutande, du var inne på just att det är mycket supportrar och kanske också väldigt mycket tryck utifrån som kanske inte du är van vid från Kalmar och så. Är du beredd på det, att det kan bli ganska tufft för en del av spelarna om man misslyckas? Jag har förstått att den frågan cirkulerar lite grann. Jag förstår inte den överhuvudtaget, måste jag säga. Därför att den är ju vad man gör det till. Publiken ska ju vara ett stöd i första hand. Känner man att några delar, få delar inte är det, för det finns ju alltid individer i en grupp människor, så behöver man ju inte fokusera på dem, för de är ju egentligen helt ointressanta, de som står och skriker skitord och saker som kan dra ner stämningen. Utan ser man på helheten, ser man publiken som sådan, så är det väl en härlig inramning till en match, en ljudkuliss som jublar och skriker och så här. Så det gäller ju inte att ta in, om det nu finns någon som pratar ner. Jag har inga bekymmer med sådana saker. Sådana skålar jag bara bort. Och jag tycker det problemet i sig är väldigt upphausat i Hammarby. Nu har jag inte varit och sett kanske det värsta av saker som kanske kan hända. Men om man plockar bort att om det värsta skulle vara att någon står och skriker något på läktaren, så är inte det värsta för mig i alla fall. Ja, lycka till framöver i Hammarby. Jag hoppas du kan höja spelarna några procent till då. Jag ska göra vad jag kan utifrån min horisont. Tack så mycket. Tack så mycket. Mm.